Ja, hej hej och välkommen till ett helt nytt avsnitt här på Inga konstigheter. Det är jag som är Figgen, där har vi Thomas och där har vi er. Och ni som tittar här får jättegärna tumma upp det här klippet redan nu om ni har sett på oss tidigare. Har du inte sett oss tidigare så vänta lite med tumma upp tills du tycker att det där var kul och intressant. Vi har gjort tidigare ett klipp där vi la in saker i Coca-Cola i 30 dagar. Och... Inte lukt. Idag tänker vi att vi kör en remake på det, men vi kör en vuxen version. Det kommer inte bli appart det vi gör idag, men vi har 5 burkar kvar av de originella 6. Det är en burk som ligger ute i skogen. Just det, jag glömde berätta. Du kan bli medlem på den här kanalen från 20 kronor. Då stöttar du oss och då får du en massa roligt extra material. Till exempel när jag sa det här en tagning tidigare. Och då tänker du, ska jag ta din mammas och lägga Coca-Cola? Och nu vet jag att du sitter på nålar och undrar, vad är det vi ska ha i dessa burkar? Men först kolla in merch. Det finns i beskrivningen. Det är väl dåligt. Men, vad ska vi då fylla dessa burkar med? Jo, huvudingrediensen i dagens avsnitt har ni redan sett i titeln. Det här är då champagne. För att den ska få heta champagne så ska den vara den här flaskan. Den ska vara uppväxt i champagne. Den börjar som en sån här miniflaska, jobbar på flygplan och grejer och sen växer den upp till en sån här. Det här är den typ billigaste vi kunde hitta. Det där är det billigaste. Ja, i alla fall i Sverige. Och inte nog med det, vad ska vi ha då i champagne? Vi kan inte ha massa burkar med champagne, det hade varit skitfjantigt. Då har jag varit här på vår lokala marknad och köpt lite grejer. Svenska jordgubbar va? Det passar ju jättebra till champagne. Ja, gräver vi här. Jamen, oh! Prinskorv, gud vad gött. Och det är faktiskt lokalt, det är Robertsson. Hashtag sponsor oss faktiskt. Sen, det är lite tidigt kan man tycka. Alldeles för tidigt. Juleskum. Jag tror det kommer bara bli en sockergege. Någonting jag faktiskt ska smaka på tror jag. Det är inte så att vi kommer ge cyanid. Nej. Okej. Okay. Här är i alla fall habanero, en gammal klassiker. Och sist men inte mer... Sist men inte minst, Polly. Älskar Polly. Det gör man faktiskt. Så de ska besudlas. Jag tror bara chokladen kommer falla av och sen har vi ett par gelékulor där. Vi börjar med att fylla upp de här grejerna i en lagom mängd i de här. Ska man kasta prinskorv i en glasburk? Är det något jag kan så är det faktiskt att öppna sådana här. Sen så måste kocken ha sitt. Skål! Skål! Ska man här få stå i 30 dagar, Thomas? Vad är det vi pratar om idag? Det är den... 30:e. Det är den 30:e. Så 29 oktober-ish? Ja. Nej, ja. Det ser ut som kissprov. Jag är ofta där och... Jag tror att den där kommer bli helt sönder... Jag tror det kommer bli en hinna gelatin, typ. Ja. Det här kommer inte hända, det här kommer bara lukta illa. Jag måste testa den här. För det är en skitbra grej i så fall. Om man bara lägger frysta jordgubbar i sånt här och sen så har man... Åh, kallt. Till en glassdessert eller något. Mm-hmm. Jo, någonting som redan har hänt, det är pollen som har fått en vit hinna. Men vi ska se hur det blir om 30 dagar. Kanske lite längre hår också. Tjuff! Ja, då så har det gått hela 30 dagar. Värmen som fanns är försvunnen och det är höst. Kul va? Vi har en ny kompis här. Han heter bara Pontus. Pontus är en spyhink. Vad? Okay. Det är en spyhink, ja, det ser man ju på den. Ja. Det vi ska göra nu då är att kolla då vad som har hänt med våra kära produkter när de har fått legat i champagne. Har de blivit bättre eller sämre? Eller hur mår de egentligen hos Moliven? Jag tänkte vi börjar här med en gammal kompis med mig som heter Polly. Och det, alltså... Det är väldigt... Vätskan är bara off. Är det fettet som har separerat? Eller? Ja, jag tror det. Och det ser ut som... Jag vet inte vad det ser ut som... Harbajs kanske? Det är Polly i vanliga fall också kanske. Så ser inte harbajs ut! Nej, jag vet. Men enhörningsbajs. Väldigt mjölkchokladigt. Det är liksom ingen skumpa doffet överhuvudtaget. Och det luktar inte äckligt. Det luktar ju bara mjölkchoklad. Ja, nu har den här arraxdoften kvar. Ja.
Jag vet inte hur nyttigt de här grejerna är att äta. Så att jag kanske tar en liten smakbit av någonting och spottar ut det. Det kan inte vara farligt. Här är någon vi inte kommer testa, för det här är ju då kött som har legat i det där. Det här ser ut som det inte hänt någonting, tänker jag. Det här luktar sprit i korv. Hur var det? Punkterar jag de här eller inte? Wow! Sen har vi klassiken. Jordgubbar i champagne. Och de här ser ut som de vill dö själva. Det här är faktiskt den enda vi har mögel på. Det är en liten mögelö där. Ja, den ska vi inte äta. Den ska vi inte äta. Ja, men den luktar gott. Ja, den här luktar gott. Men i och med att det är mögel på, så den här kommer vi kassera på direkten utan att ens försöka. Sen har vi den som jag tycker ser intressantast ut. Tomtefar har lagt på sig lite. Det här är ju typ socker och gelatin bara, va? Och lite smak. Så vi ska se här. Det luktar skrämmande tomte. Både särskrivet och ihopskrivet. Alltså, de är häftiga. Ja. Det är som att man svälter. Ja, alltså, jag tänker så här. Jag vill bara se hur de... Wow. Alltså, det är ju... Alltså... Det är bara en massa det här. Men de faller isär. Ja, det är liksom... Vänta, vi ska se om vi kan få upp lite. Kolla här. Liksom, det är, gelatinet har ju liksom lösts upp på något sätt. Hittills har vi inte behövt använda Pontus i alla fall. Nej. Det hade ju varit elakt att använda någon annan bara sådär. Okej, Thomas, är du redo att smaka en boll eller? Ja. Eller vill han ljus eller mörk? Oj. Det har ingen betydelse, jag är inte rasist. Det är lite som skumtomtarna. Ja, lite osäker om man ska äta den här faktiskt. Ja, men, du, smakar det klyspott man ut? Okej, men jag tar den då. Ja, 3, 2, 1. Ja. Det smakar surt, jag vet inte. Jag hade inte ens smakat, det blev bara äcklig konsistens. Men det är liksom... Konsistensen på den lilla vita tjosan ut inne. Det var som att äta... Jag kan tänka mig att det så gärna har konsistens. Och det... Det var starkt. Det smakar inte äckligt. Inte heller gott. Det känns som hela munnen är full av habanero nu. Jättedumt. Fokus. Oj. Den gled med händerna så att säga. Kommer den. Vilket jävla ljud. De har ju tappat sin stuns. Tomtarna. Ja, men tomtarna gubbar sönder när jag ska plocka upp dem ändå. Så de ligger där de ligger. Ska vi testa en korv också. Wow. Här har vi en annan konsistens. Det är liksom, de här är stunsigare. Vi kanske får stuns, eller vi höjer topp här flera meter. Vi får se. Ja, hur mår korven då? Ja, korven, den är död. Nu måste vi städa upp där också, så att vi tar allt ner i hinken. Kan lotta ut det här sen. Den här är liksom, det ser ut som f***ing utedass. Det ser ut som bajamaja på festival typ. Ja, det luktar typ godare. Det gör det. Gott folk, går ni på festival efter coronatid förstås, då vill ni att det ska lukta så här. Wow, det var nästan rött då. Sist men inte minst så har vi liksom de små Carl Philipsarna. Ja, men det var ju intressant. Kära tittare. Det är sånt här vi gör på den här kanalen. Tyckte du om det? Jag vet inte varför, men då kan du ju alltid prenumerera och tumma upp det här klippet. Bli också medlem på kanalen från 20 kronor i månaden. Så får du massa extra material. Och lämna också en kommentar. Har ni förslag på vätskor man kan lägga saker i? Vi har gjort etika. Vi har lagt in saker i Coca-Cola. Och nu champagne. Har ni någonting som ni tror det här kan vara en bra grej? Jag tänker så här, öl kommer bli samma effekt. Tänk utanför boxen. Om det här är en box så tänker ni här borta. Exakt. Glöm nu inte att tumma upp klippet där jag sagt. Så ses vi nästa lördag 9:00. Det låter bra, eller hur? Då kör vi på det. Ha det gött. Hej då.